I den här uppgiften så är frågan hur många procent är 16 kilo av 75? Och när man räknar de här uppgifterna så är det delen. Delat med det hela. Så frågan är ju då hur mycket 16 är av totalen 75? Så om vi tar 16 och delar med 75. Så får vi det där. Jag ska avrunda till hela procent, så det gör att sånt här vågigt ungefär lika med 0, procent. Det betyder hundradelar. Så då ser jag på hundradelssiffran som en etta och som säger att trean ska vara oändrad. Så 0,21 lika med 21 procent.